här från Barefoot Coaching. Välkommen till part 4 av det här programmet. Kom med och bli fri. Idag, då antar jag att du har redan kommit en bra bit på vägen in i ditt fria liv. Att du har bearbetat känslor som kom upp. Och att du har utvecklat nya idéer för ditt fria liv. Och har gått några steg i den här riktningen. Och idag ska jag dela med mig av några verktyg till som kan hjälpa dig. Bli stark och gå lätt på den här vägen. Och det är så. Hur fattar vi beslut? Vi fattar medvetna beslut. Vi fattar omedvetna beslut. Men även om vi fattar medvetna beslut, då är vårt omedvetna alltid med i båten. Och det är därför att det har så mycket mer informationer från vårt förflutna som det vill hjälpa till med. Och det är så mycket snabbare och starkare och uppmärksammare än vi ens kan vara när vi bara låter vårt medvetna hjärna jobba. Till exempel, kanske det har hänt dig att någonting har liksom flugit emot dig och du liksom i sista sekunden har ryckt till sidan så att det träffade inte dig. Så det var inget medvetet beslut, det kom av det här omedvetna, det var bara reflex som faktiskt räddade kanske livet. Eller när du är mamma så vet du att du är så uppmärksam på ditt barn, på ditt bebis. Så att du till och med när det inte är i samma rum som du är, då skulle du märka när det inte mår bra. Så ditt omedvetna är så pass uppmärksam på det. Att det aktiverar dig och ger dig just den här rätta känslan för att uppmärksamma dig. Hej, titta nu efter ditt barn. För det mår inte bra just nu. Alltså, på det sättet vill vårt omedvetna hjälpa till hela tiden. Att styra oss i säkra farvatten. För det är det gör. För det bandar liksom alla upplevelser som vi hade i vårt liv. Och det här minnet av alla positiva och negativa upplevelser. Och de som var hotande för oss, de här negativa upplevelserna, de blir kopplade av i det här omedvetna minnet till alla sakerna som faktiskt fanns omkring det. På det sättet kan det komma att vi helt enkelt känner vissa saker är mycket sympatiska till oss och andra saker, vi helt enkelt, vi tycker inte om dem, vi gillar inte det här. Nå, det kommer ifrån vissa upplevelser som vi hade någon gång. Någonting som vi har lärt oss. Genom några kopplingar som skapades då. Och det är till och med sådana där fysiska symptom. Som allergier. Som kan ha precis samma anledning. Att de grundar i en sån upplevelse. Det är helt enkelt det som vi sen blev allergiska mot. Var närvarande i en kanske livshotande situation. Som vi inte medvetet kommer ihåg mer. Fobier är någonting annat. Som också uppstår av samma anledning. Så, alltså om det fortfarande finns någonting som är hotande i ditt liv. I samma stil. Då är det mycket meningsfullt att lyssna på det här omedvetna. Å andra sidan. Om själva kontexten har ändrats. Och alltså dessa saker som någon gång var farliga för oss, inte är det mera alls. Då finns den här möjligheten att bearbeta dem. Att bearbeta dem och bli i samma väva fri från fobier, från allergier och dylika saker. Och bearbetning kan ske genom till exempel vår neurolymfatiska reflexpunkt. Genom inre dialog som vi för med
alla delar som vi har inom oss. Och det finns flera möjligheter att bearbeta sådana saker. Men det vackra är att det alltid finns det här hoppet att bli fri från sådana saker. För man vet att det egentligen ursprungligen var någonting meningsfullt som låg bakom. Det är då som det är mycket värdefullt att lyssna på det här omedvetna och veta vad det har att säga till någonting. Så, hur gör vi det? Hur lyssnar vi på vårt omedvetna? Hur får vi det att prata med oss? Och då kan vi använda den här förbindelsen av våra tankar och känslor och vår egen kropp. För du vet, vi är en enhet. Så om det är någonting som du upplever, som du känner eller som du tänker, som får dig att känna mycket bra och stark, då blir du inte enbart starkare i själen utan även i kroppen. Och det betyder att man kan faktiskt testa. Man kan testa, och dessa tester heter kinesiologiska muskeltester. Och den enklaste testen som jag känner till, som man kan utföra själv utan att behöva någon partner, och de här verktyg man behöver, de har man alltid med sig, är helt enkelt att liksom haka fingrarna ihop så här och dra dem isär och testa om de öppnar sig eller om de är fasta och kvar som de är. Samtidigt som man fokuserar på en fråga. På en ja eller nej fråga. För ett av dessa svar ska vara ja och ett svar ska vara nej. Alltså nu gör vi så här, ni kan testa först själv. Enklaste grejen är att man testar sitt eget namn. För det är ju en sanning, eller hur? Så alltså om jag testar, jag heter Cora. Och jag drar isär fingrarna, då skulle jag ju testa stark, eller hur? Jag heter Cora. Japp, det gör jag. Men om jag säger, jag heter Bertil. Jag drar med samma kraft, men jag kan inte hålla det. Det gjorde mig svagare, för jag heter ju inte Bertil. Så, på det sättet kan ni testa själv hur det funkar för er. Och hur mycket skillnad ni känner mellan de här olika svaren. För somliga är det jättelätt att testa på det sättet, för andra är det lite svårare och behöver lite mera övning. Nästa som vi vill ha först är ett klart ja eller nej svar. Så nu frågar vi helt enkelt. Nå, visa mig ett klart ja. Nå, det var det. Och nu, visa mig ett klart nej. Det var det också. Okej. Så när jag har gjort kalibrerat så här, då kan jag sen ställa varenda ja eller nej fråga som jag vill till mitt undermedvetna. Så kan man till exempel testa, alltså, är nu det här som jag föreställer mig, tycker mitt undermedvetna att det är, här är det rätta beslutet att ta för mig just nu, och testa. Man kan testa till exempel mat. Om du skulle vara på en diet och du tappar någon vikt och du tar vissa livsmedel och testar dem. Är det det rätta? Kan jag äta det just nu? Och då testar det starkt eller så testar det svagt. Om du testar starkt så skulle du nog äta det. Om du testar svagt skulle du inte äta det. Men då är det viktigt att veta, alltså om du favoriserar ett av dessa svaren, då har du stor chans att inte riktigt ditt omedvetna enbart testa. Utan då blir det en slags dragkamp mellan ditt medvetna och omedvetna jag. Så det är mer meningsfullt att för det ena stimulera innan du frågar båda hjärnhalvorna, som jag hade visat dig förut. Och för det andra, om det är någonting, alltså ge alternativ. Om det till exempel handlar om en diet och du tittar på en hamburgare och vill testa den. Och du är mycket hungrig.
då skulle du kanske inte enbart testa den här hamburgaren, utan du skulle ha en sallad eller en banan eller någonting bredvid och testa den med. Så att ditt omedvetna visar dig vilket som är bättre för dig just nu. Så kan man också arbeta fram mycket detaljerade informationer. Till exempel om någonting som händer i det här förflutna som du inte riktigt själv kommer ihåg. Men ditt undermedvetna vet ju allt det där. För det har ju bandat allt för dig. Och du vill ha svar på vissa saker som du inte helt enkelt alltså vet med ditt medvetna. Så kan du jobba dig fram till att från ställa ganska så generella frågor och ha ett ja eller nej svar till mera detaljerade svar. Tills du vet precis vad du behöver veta. Du kan också testa om vissa trådsystem som du hade och som du vill släppa, om de fortfarande är bestämmande för dig. Då skulle nämligen det här trådsystemet testa starkt för dig i det moment som du frågar. Alltså, om vi säger till exempel att du har tagit dig för att tjäna mycket mera pengar. Att du har jättekreativa idéer vad du ska göra och du vill testa dem. Och det innebär att du skulle tjäna massor med mera pengar. Men, alltså där bak i huvudet, där har du till exempel uppfattningen av din familj eller dina vänner som har sagt så ofta, ja, men pengar korrumperar. Så, pengar det är någonting dåligt och man blir elak eller nonchalerar andra på grund av det. Och du vill egentligen inte vara det. Nå, om det här trådsystemet fortfarande är bestämmande för dig, då skulle det testa starkt. Och dina egna kreativa idéer, de skulle testa svagt. Och då kan man jobba med det tills de här nya idéerna testa starkt. Eller att du har fått idéer att kombinera allt det här och hitta en ännu annorlunda lösning. Som sen testar starkt för dig och som gör dig stark på din väg dit. Alltså, om du har sånt där, då rekommenderar jag för en inre dialog med dessa delar inom dig som pratar emot dina egna idéer som du har. Det som du vill genomsätta. Prata med det. Låt det komma upp. Behandla det med din neurolymfatiska reflexpunkt. Även om min mamma och min pappa tror och har lärt mig att tro. Att ha pengar är inte någonting värt. Så älskar och accepterar jag mig själv som jag är. Och jag väljer nu att fullborda mina nya idéer. För jag vet att jag är en bra människa. Kanske någonting sånt. Och sen testa igen. Testa så ofta tills du har svaret klart för dig att ditt medvetna och ditt undermedvetna är överens. Så att ni drar på samma tåg som gör dig riktigt stark. Och som gör att det här kommer funka. Det påminner mig alltid om min tid på stora segelfartyg. Där du behövde många människor. Att dra i samma lina, i samma rep, för att hejsa segla. Det var då som man har hittat på dessa arbetssånger, shantierna, för att komma i samma rytm, så att alla drar i samma riktning. Och sen går seglet upp. Det är samma som du vill göra nu. Du vill ha dina undermedvetna delar med dig. Att dra upp ditt segel. Nu, en annan sak till. Ibland har du kanske svar som inte kan besvaras med ja eller nej. Utan det som du behöver där är en hint
i en viss riktning. Och det som du kan göra där är att stimulera de här hjärnhalvorna. Att, som vi har pratat om tidigare, att förvirra dig lite lätt. Gör någonting på ett annorlunda sätt. Eller ställ dig upp och snurra lite omkring. Sätt dig ner igen. Och sen, första tanken som kommer upp, den tar du och den skriver du upp, för det är ditt svar. Eller i alla fall visa den, tyda den på det svaret som du vill ha. Det är lustigt. Och ofta skulle det väl säkert hända att du inte riktigt förstår det här svaret i första början. Och då kan det helt enkelt behövas att du sover en natt över det. Eller att du tar en ännu annan perspektiv på det. Men du kan vara säker. Det är där ditt svar ligger. Svaret av ditt undermedvetna. Som du vill ha med i din båt. Ja. Och nu önskar jag att du hade roligt med att prova på alla dessa nya verktyg som du har fått. Använd dem mycket. På din egen väg till ditt fria liv. Och jag önskar mig att om du har någonting som du vill dela med dig om din egen väg, då skriv mig gärna på min hemsida www.barefootcoaching.biz. Där du kan använda det här formuläret och bara skriva till mig. Om du har frågor, då är jag glad om jag kan svara på dina frågor kring det här programmet. Och annars, då vet du att vi gärna står till ditt förfogande som coaches, både personligt eller via Skype. Vi organiserar workshoppar, seminarer kring intressanta grejer. Personutveckling, hälsa, förenklande av livet. Och också olika andra produkter som kan hjälpa dig på din egen väg i olika stilar. Så jag hoppas vi ses igen. Och tills dess, ha det så bra. Hej då!